P3. I Efter tre, Lennart Hyland tycker till om svensk tv. Dopingpoliser hotade till livet vid tester. Per Garton anklagar regeringen för att ha tvättat sin egen rapport. Och i Unga Efter tre ska man dela in klasser efter betyg. Bättre vara ute på Hallis och ha det glatt än att gå i lera och sörja. Bättre bli förälskad fast man vet det kan ta slut än att aldrig någonsin våga börja. Bättre ta itu med livet här och nu än att tycka allting bättre förja. Bättre vara ute på Hallis och ha det glatt än att gå i lera och sörja. Ja, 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 ja. Jo, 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 sak är klar, okej. Till livet vi säger ja, ja. Hellre än vi säger ja, nej. Ja, nej, ja, nej. Sägare finns det gott om mig, som tror att om världen är jämt rått om mig. Med pekfinkrar jättelånga och tagelkostymer jättetrånga. Aja, baja, lyder deras slogan. Men den lyder inte jag. Ställer istället frågan: är det inte bättre ta itu med livet här och nu än sopa allting under matta? Är det inte bättre satsa allt man kanske brista ut i gråt än att aldrig någonsin kunna skratta? Är det inte synd att gå miste om den där erfarenheten av att på sin egen bakdel dratta? Är det inte bättre ta itu med livet här och nu än att sopa allting under matta? Ja, risken att man halkar ligga snubblande nära och då får de vatten på sin kvarn. Sten, den de vill att vi alla ska grubblande bära. Men se, det har jag gett katten ut sen barns ben. Till alla de som vill dra upp riktlinjer för oss som vill teckna fritt är svaret mitt. Bättre vara utan linjal och ha det glatt än att gå med vinkel och hake. Upp sig på allting och alla bara för att man inte har någon riktig. Hörru, passa det, passa det! Ropar de till mig att jag ska ha när jag gör cirklar med min drake på frihand på himmelen under solens höga tak. Det finns de som vill ha patent på sånt de själva aldrig prövat eller känt på. Det är precis den där beskäftigheten som jag har tänt på. För du vet att bara Gud har rätt att peka finger. Bara Gud har rätt att peka finger. Men oj vad många småpåvar och ordningsmän som springer fram och rubbar fyskan när vi kommer sjungande. La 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 la. Bättre vara ute på Halis och ha det glatt än att gå i lera och sörja. Robert Broberg, och det är väl bara att hålla med honom om det.
Idag demonstrerar ett tusental lantbrukarkvinnor i Stockholm under parollen Vänner, aktiva konsumenter och framsynta politiker. Låt oss gå hand i hand för bra och god miljö, tågade kvinnorna till riksdagshuset där de lämnade över ett manifest till jordbruksutskottet och de politiska partierna. Efter tre var med. Bra. Bönder säger vi är bra. Vi är bra. Vi är otroligt bra. Är det en självpåhittad slogan den där? Ja, det är vi från Dalarna som har den slogan. Det står någonting om att det behövs dalkuller. Ja, visst behövs väl dem. Annars kan det bli som i Pajala. Vi måste ha kvinnorna kvar på landsbygden. För annars dör landsbygden ut. Den här demonstrationen här, det är mycket olika budskap ni har. Är det så här en väldigt kvinnlig demonstration här? Det är mycket känslor. Ja, visst är det väl mycket känslor, men att man måste ju få visa sina känslor också. Och vi är ju en sån liten yrkesgrupp som det är väldigt många som hackar på och vi sitter väldigt trångt. Vi, lantbrukets kvinnor, värnar om livet, en bra mat och en god miljö. Vi kan och vill arbeta för en bättre värld, men vi behöver tid, handlingsutrymme och vänner. Kom oss till mötes! Här står en kvinna, lantbrukskvinna, med en bebis och ett plakat. I den här demonstrationen så är det väldigt många olika budskap. Det är från bara barnfötter på dagvått gräs och koka soppa på en spik, sådan är vår jordbrukspolitik, till att låta oss överleva och vårt slit och släp är mer värt. Ni missnöjda med rätt mycket, va? Nej. Alltså det här gnällde. Ta det inte som en missnöjsdemonstration. Det är jag helt emot. Ta det som att vi gör det här sista ruket. Vi vill överleva. Jag är jätteung. Jag har precis gett mig på. Jag är småhusproducent. Jag vill leva så. Jag vill ha en chans. Det är så jobbigt att slå sig igenom. Man känner sig som motarbetare. Det är ingen missnöjsdemonstration. Men vi vill visa att vi har så mycket att ge, vi har kunskaper och vi vill ge bra mat. Vi vill inte ta ockerpriser för saker och ting. Systemet spelar också roll. Det är säkert, alltså, vi vill bara ge bra mat. Och vi vill väl. Okay. Sant, ge vi oss väg. Lycka till. Tack. Väl framme på Mynttorget så ställer kvinnorna till med ett upprop för jordbruket. Och du, Karl-Erik Olsson, du är ordförande i jordbruksutskottet. Hur kändes det nu då när du fick höra hur det ska vara? Jo, jag är väl ganska väl informerad redan tidigare om stämningarna ute i landet eftersom jag själv är också jordbrukare. Men jag tror det är viktigt att man kommer till tals på det här sättet. Jag tror det är viktigt att man visar sig i den här miljön. Just kvinnorna också då? Ja, och jag tror att när det är, den här kvinnoaktionen är positiv därför kvinnor har ett särskilt sätt att se på problemen. Jag tror, inte som jag sa i det lilla anförandet jag höll, jag tror att de har en särskild känsla för framtiden och för kommande generationer. För jorden och... Ja, för livet. Aventuras que traen.
Conquistador med Da Vinci. Och det var Portugals melodi i Grand Prix i den tävlingen som gick i Lausanne i Schweiz i lördags. Anita Ekman har kommit in i studion och det är bara att bocka och säga välkommen. Tack så mycket. Du är här, ja speciellt är du här för att du har fått Thalia-priset för 1988-89. Och jag ska väl också läsa ur Svenska Dagbladet här. Motiveringen, juryns motivering, den är väldigt fin och den låter så här. Med suverän kombination av intelligens och fantasi levande gör hon på höjden av sin förmåga två så väsensskilda kvinnoroller som fru Alving i och med att ha Garpes uppsättning av Henrik Ibsens gengångare för tv-drama och grevinnan de Saint-Fond i Ingmar Bergmans uppsättning av markisinnan de Sade på Dramaten. Det var inga dåliga ord. Nej, nu när du läser upp dem så tänkte jag, oh, det finns väl en morgondag, eller ska jag avgå, månne? Känns det så att du har gjort allt nu som går att göra? Nej, det känns ju inte så, men jag känner mig lite ovan att bli beskriven så där. Mm. Och jag kopplar det lite mer kanske till någon slags avgång, som jag säger. Men det man kan också säga att det är inte så underligt, kanske jag har hållit på så många år inom mitt yrke. Så att jag får väl säga att man försöker beskriva mig. Det måste jag på något sätt försöka själv och vara glad och njuta av. Det får du stå ut med. Ja, jag får vara glad över det. Du var i många år på Stadsteatern och sen så gick du loss därifrån och kastade ut i ett tomt inte. Ja, du beskriver det som om jag var allt för modig, vill jag påpeka. Nej, det var så här att jag har ju som sagt varit på Stockholms stadsteater sedan jag gick ut i elevskolan. Men en underbart trevlig morgon så ringde man från Dramaten och föreslog att jag skulle göra den här rollen. Kände du till någonting om den då? Nej, det gjorde jag inte ett ögonblick. Men namnet Mishima, som är ju författaren, namnet fick någon klocka att ringa i mina öron och jag måste säga att det som jag kommer ihåg först om honom, det var att han 1970 begick harakiri, eller seppuku som det heter, och tog sitt liv på ett mycket japanskt sätt. Alltså. Mm. Och det mindes jag, för det var något så fruktansvärt, tyckte jag, obegripligt och blodigt. Och det är klart att även den här pjäsen har ett visst mått av obegriplighet. Det har den. Det har den faktiskt. Och det är egendomligt att det är mycket lockande att det är så. Mm, vad ligger lockelsen i då? Lockelsen är kanske därför att han försöker beskriva någonting som är mycket svårt att tala om. Han har faktiskt skrivit en pjäs om, vad ska man säga, om själens dunkla natt. Eller man kanske kan säga om kärleken hos 5-6 kvinnor som tillsammans bildar en säregen sextett med varsin stämma som förhåller sig till kärleken just på väldigt olika sätt. Mm. Och fullt ut tror jag ingen riktigt förstår pjäsen, men man tar den till sig ändå därför att den sätter så mycket rörelse inom en själv. Folk är på plats, det är ju köer. Ja, det är jätteköer, det är underbart. Är det för, Agneta, att man ska vara där och upplevt det en social begivenhet, eller tror du att den ger någonting? Jag tror att lite grann uppriktigt talat tror att det är båda dera. Jag tror att Bergman är ju vår stolthet. Mm. Det är ju, kan vi inte komma ifrån. Och det är roligt att se vad han har gjort, särskilt när han har gjort något som han har fått så mycket beröm för. Så det förstår jag mycket väl att folk köar för. Men jag tror också att, så vitt jag förstår, har folk blivit väldigt tagna av det här materialet. Mm. Mm. Kan du jämföra rollerna då? Du får beröm för fru Alving här i Ibsen också. Och sen det här. De ligger väldigt långt ifrån varandra. Ja, enormt. Hur träffar man rätt där då? Ja, vet du vad? Det är svårt att säga, kanske enkelt. Men för en skådespelare är det ju egentligen tvärtom. Det är väldigt roligt att få göra saker och ting som är väldigt olika. Jag tror att man kan säga att fru Alving är en gestalt som jag har kunnat ta till mig ganska lätt. Därför att det är Ibsen som har skrivit pjäsen, som du sa. Och det är ju en dramatiker som skriver om ett mycket borgerligt samhälle. Det handlar om en familj verkligen det här, som genomgår en fruktansvärd resa mot natten. Mm. Och det är någonting som vi i vårt samhälle ju i allra högsta grad fortfarande känner igen. Det är ju mycket av vår tid. Så fru Alving var en mycket nära person för mig på många plan. Men Saint-Fond, som hon heter
i Mishima-pjäsen. Grevinnan, ja. Ja, grevinnan Saffon. Hon är nästan kanske inte en vanligt kvinnoporträtt, om du förstår. Jag menar, hon är bärare av olika egenskaper. Men jag som skådespelare gör henne ju till en kvinna. Mm. Mm. Men hon är mycket mer abstrakt skildrad. Hon är skildrad väldigt mycket genom sitt språk, förstår du? Hur mycket av dig och Agneta Ekman finns det i den där rollen på Dramaten? Det kan jag inte svara på. Mm. Jag vet inte hur mycket det finns i mig i Fru Alliving heller faktiskt. Men jag tror att det för nästan alla skådespelare så är det ju så att det finns en stor del som man tar utav sig själv, av sitt eget kött och blod. Man råkar ju ha ett yrke där man är sitt eget verktyg, vet du. Mm. Men sen finns det, den kanske viktigaste delen trots allt, är ju en gestaltning, en förvandling till någon annan. Men det blir inte levande om inte jag satsar mig själv och mitt. Mm. Du berättar väldigt fint i en välskriven artikel av Elisabeth Sörensson i Svenska Dagbladet om kollationeringen och ditt möte med Ingmar Bergman. Ja, jag har ju aldrig arbetat med Ingmar Bergman förut. Så jag var... Ja, jag kan inte säga att han var ganska nervös. Och jag var nervös också därför att jag tyckte att pjäsen var så fantastiskt svår. Mm. Jag tänkte, det här kommer bli en vådlig färd. Och jag hoppades väl också att den kemi som måste finnas, den goda kemi som måste finnas mellan människor som arbetar, skulle uppstå, men det fanns ju ingen garanti för. Och... när jag kom dit så kände jag mig faktiskt, hjärtat bultade som en stånghammare i bröstet på mig. Och du hade inte sovit på natten? Nej, jag hade inte sovit på natten. Jag kände mig liksom som jag spratt hela tiden så här. Men de flesta hade kommit då när jag kom in i rummet. Och Ingmar störtade fram till mig mycket vänligt. Och så slog han bara armarna om mig och så sa han så här: ruskigt då, hör du. Han var lika orolig han. Och då kände jag genom hans slipover över mellan min jumper. Så var det två hjärtan som slog i samma takt. Det visade sig att de slog ganska mycket i samma takt. Men det var två mycket upphetsade hjärtan inför vårt arbete som vi nu skulle påbörja. Och det tyckte jag så himla mycket om. Mm. Därför att jag insåg att han satsade och ville satsa allt för att det här skulle bli bra. Och det är en nervös början faktiskt. Vi får in en lapp här, Agneta, som det står: Ingmar Bergman hälsar från sjuksängen. Han har opererat höften och han gratulerar. Han ligger tydligen och lyssnar på det här. Vad trevligt. Hälsa till honom. Ja, Ingmar, jag hälsar med en stor varm kram. Och jag tycker du får skynda dig på det och bli pigg. Och komma ut, för det är någonting alldeles underbart i Stockholm just nu. Mm, det är vår. Och vi ska ha lite musik, men stanna kvar också. Yeah.
Second Nature med Clannad som är en grupp från Irland. Anita Ekman är gäster hos alltså. Hon har fått Svenska Dagbladets Thalia-pris för 1988-89. Nu ska du iväg till Dramaten och hur dags börjar föreställningen? Den börjar klockan 7. Klockan 7, ja. Men jag har sminktid klockan 5. Ja, vi ska inte hålla kvar så länge. Jag tänkte fråga dig, hur laddar en skådespelare upp för en sån här... Det krävs ju väldigt mycket för att ge det du måste ge på scenen. Ja, det gör det. Hur går du fram en dag? Ja, som idag till exempel, nu när jag åker härifrån, så åker jag till Dramaten ungefär 45 minuter tidigare, innan min sminktid som är klockan 5 då. Och så går jag in i min loge och så strosar jag där lite grann och så försöker jag på något sätt tömma hjärnan. Jag vill inte tänka på någonting och jag vill inte känna någonting särskilt. Jag försöker få hela min kropp och min själ i balans. Och så går jag in i en liten lugn repetitionssal om det är tomt. Och så rabblar jag stora delar av texten. Därför att texten måste sitta så beredd i munnen på mig. Så att jag inte stakar mig eller i vissa fall behöver leta efter orden. Och så vill jag att ljuden ska vara bra i munnen. Mina S-ljud och mina R-ljud ska vara mjuka och användbara. Och så känner jag att när jag sen kommer in i sminklogen så träffar jag min trevliga Eva-Maria som hjälper mig att sminka mig. Och så träffar jag mina kollegor och så skrattar vi och så skvallrar vi och så säger vi lite ett och annat. Och så sätter jag på mig kläderna och så känner jag sen mig beredd. Sen är du grevinnan. Ja. Är det en fin känsla? Ja, det är en fin känsla. Den är, tror jag, ungefär som att stå högt uppe på en trampolin och så ha världens läckraste bassäng under sig och så hoppar man. Tack Agneta, nu ska du få hoppa iväg till Dramaten. Tack ska du ha. Grattis en gång till det fina priset. Tack. Och när Agneta Ekmaner lämnar oss så kliver en... Ja, du har väl fått pris du också, Lennart Hyland? Ja, i skolungdomens hastighetsåkning på skridskor, ja. 1934. Ja, du har fått många verbala pris som inte annat. Det var en lysande sammanfattning om sättet att gå fram till en roll som kunde uppfattas och förstås av alla människor. Ja, med bra frågor, vet du. Underbara intervjuare. Ja. Lennart, häromkvällen såg vi Staffan Doppings nya tv-program Tyck om tv. Eller? Ja.